Har vi tackar dig för att en ena för att kunna säga oss hana om du höjla i år. Om du höjla av skriften där som är så rikar. Och vi ber dig om att du ska signa dig till oss som färdjöken där. Här är att vi ska täcka dig till oss. Det är som vi inte skiljer, att vi lägger dig i vildtöjn. Och tacka till det som vi skiljer till oss här. Alla skrifterna fortäller oss att du är god vid oss, att du älskar oss och vill oss allt det bästa. Tog du givet där höjla och löven är att rätta sig efter här. Och tar vi inte klara det så har du vuxit oss nej. Vi givet oss frälsen och utrunniga till det. Och du tar bostad i hela andan och i kvarn hjärta som tror. Jag tackar dig för det här. Så får vi styrka till att leva för det. Och det kan vara syndra öga som tar gång till åken. Från ämneska tog till ära och till ämneska människor. Men vi tackar dig för det här. Att du helt tunn lyfter. Det är plus av dig för det. Vi har hans Jesus att döra bland namnet. Amen. Vi är kommit till domarna, 19 kapitel. Men Luka Aren ska Luka nämna, jag ska läsa 4 verser 8 kapitel om Gideon. Vi hörde om Gideon senast kvällt hur han sikrar i av fötjendom så inom vi tryggvar god. Och då är det så då är det så här som Bardain var livor och han är sikra så kom där till hans och tar alla att göra till kong och kyrkismän. Då säger att du ska vara kongrockare. Och sonar tog in efter det och tar för så länge ända att säga och sonar tog in. Tar att lava rätt upp en kongastat. Men Gideon med så mycket andalig mävor att han tog inte av tog. Han säger i 3 verset i 8 kapitlet i domarna. Här säger han så lös. Jag vill inte vara konkurtikare och inte ska sonen min vara det. Herren ska vara konkurtikare. Här är Gideon kinsamor. Då vi suttit här att sötne där vi kom att samhällsböken i första samhällsböken tull i första samhällsböken där kräver ju ursäktsmänna för kong. Och Samuel vill det inte till att det är eller han var profeter och en ekkulega gauur og gudastand profetur. Men Herren segir vi Samuel, letar bara få av kongen, tar inte kjæva med til kong langur, og tar slå släppa av få av seg kong. Gjør dem bara kongen. Og det stender her, at det vil gi uttrykk for det, at det var en øyelig synd, og ursett man gjør at det finnes av kong. Det var det samme som at det kasserer til Herren, har sagt att han skulle vara kongedörre. Han har givet dem öde lyftene. Att han skulle vara vitt av dem. Och vi såg att det är en dömare på oss. Att han helt sina lyfter. Det är sådana män som Gideon som tror. Och sätter sig av lite av honom. Om det så är vajklöga. Men då gör det där. Vi styrker från honom. Ta hjälp i honom allt. Det är det som såg att vi gör med dömarna. Annars dömare på oss öjliga. En öjliga syndarlig bok att läsa. Kanske utsäljs med en synd av och fotlo från alla togjena. Men han säger vad jag är här och till det underliga att det otroliga händer här att han fick själv vår steg fyra nu. Jag vet inte hur kött detta är värre om det var bojna vägen eller att jag inte kan tog men jag ska läsa en 3 verser 3 här från 4 verser. Så jag säger Gideon vi tar, jag färger att be dig något.
Øyne kvør at ikon skal djeva mer tå ringar som jo i fondje hans her. Tå i mitt jeg nittar drinko vi gulring, tå var det usme littar. Tå svera og tega man oi, så brøtti han ut kappasun, og av han leie øyne kvør tå ringarna som var oppi fondje hans her. Vekk gudlingarna og nei bi om var 600 seklar vi gudling, omfrant holmanarna, øyringarna og porsbrukleien som jeg nittar kongarna hadde vi jo i, og omfrant tjetina er kamelartara du haft om halsen. Av hesu la Gideon gjerra lukkirsel, og setti han opp i offra føyestegisvun. Og alt Israel durska i han her som avgod, og han var Gideon og hus i hans snerra. Etta Israel kom bæra hos menneske og hos vid öll, og i ansa okkom. Høysen tann, Paulus sier og han sier at han som helder seg standa fettler ikke. Han sier etter han ikke fettler. Selv han beste kan fettle og fettle ekle djupt. Vi sier ikke til skjøttene ved det store kongen Salomo som var så omøtelig sikna av å gå til og som begynte så vel. Han enda er som en avgåd av dorskar. Vi er så høyt øyelig kjøv som mennesker a færa løg, og oss som øyligste overtøtninger og som til hver vi du skjemmer vi. Det som gjør det svagfall, det var det at han fikk seg nekva fremmede kvinner som ikke hørte til Israel. Det som Herren har sagt at Israel som han ikke skulle gjøre. Og derfor førte han til at det skal svinne avgåter. Bibelen alle en lærer for oss, og vi tar ta til oss, og som til stendig gamle testament. Lära av dig. Det är så komma ut i nuddjande kapitel så är det en omedelig syrlig kapitel. Det ständer helt att sönast i åtta kapitel läser vi till att Gideon ofta håll fjärs inder. Då han är nekva koner så som du har hört att ta ut ojen. Så ofta är han en son vid en tjakon. Och han är ett Abimelech. Og han var ur Sykem. Hesen her, Abimelech, han fikk uttale Sykems menn og alle som var i Atvian, at halda vi seg her, at det var statskvett i Israel. Han tog maktene, og det gjorde han med at han drep alle bodjene og sjøs her. Holdt fjers menn, minus øyn. Den yngste som er Jotam slapp undan. Det var et omettelig nøyensverk som han gjorde. Sånn Gideon. Hesen Jotam slapp undan og han fikk opp av fjallet her og han stod av Garesims tinte og røpte nye til Sykems menn. Og han for å ta som trø og så i Luknesson omkostar vår sig till ett eller ett mot pappan sig. Mot sinna sig. Vi läser i 19 kapitlet. 16 vers. Så hör nu. Här var de både till en sannhjärsta och ärlig ät. Ta ett hit gjort och Abimelech till kong. Och här var ett hit gjort väl vid Jerubal. Och hus hans öra. Och lött honom efter det och han gör det. Ger det bara allt han säger som Gideon. Pape bärdes ju fyra tikkun. Och våva i löjve fyra frälsa tikkun. Ur honom med Janitta. Nöjkända vers. Jag häva tid och det är både tikkun sannhjärsta och ärliga ät med ger det bara allt. Och hus hans öra. Så får jag till glädje av Abimelech. Och så får jag han glädje av tikkun. Men om inte så kan jag äldre ut från Abimelech och bränna upp Sykemsmän och tar som är millebyggva och äldre kan jag ut från Sykemsmännen och tar som är millebyggva och bränna upp Abimelech. Så flyttade han och han slapp undan honom på Jasons. Vi läser oss vidare i kapitlet om att det gick bara tro jag är och Abimelech fick en råva i Israel. Det ständer att Herren sendte en ytlan anda.
som sette splite mellom Gideon og Sigans menn. Og det ble avfrier i middelnøra, og det enda vi at Abimelech, vi så noen mannen som han er i Tjassar, leip av Sigam og tog bojen, og drept mennene og sikret av dem. Og så igjen leser vi til at han får til en annan boi som er Tebes, og kringsetter han, og han tog han øysene. Og folk er flyttet inn i tårn som er boi noen, og opp i tårn undan noen. Og her lukkes det en av de kvinner å kaste en kvartnærstøyen i høtte av Gideon, nei, Abimelech. Og så løs døy Abimelech. Og det sørste versene i to kapitlene og uten noen dag, hvis jeg leser det her, til jeg var så løs. Så da hevnte god ildgjerne i Abimelech gjør det fægersynet, da han drept har hans gjerst brøversynet. Og alt det andre i Sigens menn hadde gjort. Lett god kom om han ivet har ekne høtt, og hendet høtt kom Ban Jotams, sånne Jerubals, om han ivet har. Så ender hans kapitlen. Og Herren, han løner etter, ilt og godt. Paulus sier at han som Såløy som han sa her, skal han hesta. Det er en ofravislig lov, akkurat som naturlig lov når gjelder hjørnet, så gjelder dette at han som gjør ilt, han hestar ilt, og han som gjør godt, han hestar godt. Det er områdene for oss mennesker, hvordan vi lever her. Det er tryggvande og vantryggvande. Og mer til enn jeg kan si, hur man lever. Det kan inte flesta näkran, men det är helt öjla stora tydning. Hur man lever. Ända att det är vattryckvande som inte kom till fräls och hava tro av Kristus. Jag tar mig gärna mån till att trygg vi är. Att leva och raska för liv. Och det som leva en god läsande åt. Det hävnes efter. Men för att bli frälst må vi alla komma till nöjestålen. Här nyttar inte att komma vid nökron som vi kunde rösa och kunna och säga att vi var klara att det såg så väl. Det är dåligt överhuvud. Då är vi där och akkurat samma kyn som alla andra. Och innan inne är vi fattlen från god och vi hätar god. Detta känns kanske inga. Och då må vi, som Jesus själv säger, tid må föras av något. Att den gamla människa kan inte komma framför god. Tid må föras av något. Och man kan inte föras av något vid några öron utan vid att trycka Kristus. Att täcka mot Kristus som du frälsar. Till en personsäk. Det kan så inte göra för att börja då in till badmikadar. Till näkran. Vid näkran i handling. Att han må vi slå fast. Det är omättligt allvarsamt att bytja sina ävig och lakna och näka annan utan det som skrifterna säger. Och i det 12 kapitlet läser vi så om två domare som det ständigt äckligt stort om. Han har tålat och så kom Jair. Och när Jair var det gör så stämde det att Israelsmän gör det samma läget som inte är. Och Herren han gav det i händerna av Filister och Ammonit. Så här är god ätom och läser av det här i kapitlet. Men Israelsmän vänder i. Ska läsa vers 16. Domare boken 12 kapitel och 16 vers. Och de fink och tar främmande godarna bostor och duska av Herran. Ta orska igen inte långt att sådja nej och Israels. Ammonittar var nu stämt i skärman.
Og tar tog støv i Gilead. Øsne Israels menn savnet oss og tar tog støv i Mispa. Ta seg i folket. Høvdingene i Gilead. Hver annan. Hver ta med av og vil bli krutje i ammonittar. Han skal være høvdingen i ødlån som i Gilead bygva. Så begynner etlende kapittel vi at han begynner sånn at Jefta, Gilead dittor, var veldig i kappen. Men han var skötjesoner. Färger han sig av Gilead. Och här ständer så till att här är det bara inte omvänt som Abimelech. Här tar jag till fel att det bara är skötjesoner. Men här är det hinne bortjaner. Jefta. Som stöjda Jefta frasar och räkar han bort. Då vill jag inte ha vi henne göra att han var skötjesoner. Men nu är det här att ammonittar tar att börja barda vi i Israel och tar höttat av det. Så nu må också göras. Nu färd det här som männen är till hända väldiga kappan Gilead, att tar bian komma och vara formare så att om han undrar sig sen till Iver, hur vill du komma till nu? Titta vad rik med borstor. Men tar så att det är att jo, nu vi vill jag gärna häva det till. Och tar kom så till Semio och gör då av att han skulle vara formare och hövdning så att om. Jag ska läsa vers 11 och i 11 kapitlet. Så får Jefta vi hinna äldst och Gilead. Folk gör det andra hövdinga och formans ögon. Och i Mispa tog han uppåter för Asian herrans allt det han har sagt. Så får han sända bå till Ammonita kong. Och tar förhandla sig sin tillsyn i mittlen här. Och träta sig sin tillsyn kvart kvar ögjur. Och vi ska så föra i 28 vers, 1-28. Här ständer, men Ammonita kongor lusta inte efter tog som sände mig Jefta, sa du via. Ta kom anti herrans i Jefta, och han får i Jögn och Gilead och Manassa. Så gärna får han till Mispa och Gilead, och ur Mispa och Gilead får han i möte Ammonita. Andi herrans kom ivra. Jag ska slå upp ett vers i Er Mosebok 3:20. Det har gått vid att jag listar ett kvalitet vid i östen, ett vers. Ett två vers här. Andi Mosebok 3:20. Och 20 vers. Jag säger herren vid Israels folk. Jag sände angel undan till er. Han skall vara till affären och fylla till till stäge och ge alla där. Detta är det mynda er i ögmörsen. Ansattar väl för honom och akta han. Sätt inte upp emot i honom. Då han skall inte fyrtjöva lövbrotikare vid att navn mot er i honom. Han lovar att han skall sända ångel undan dem. Att vara till affären och fylla till honom och hjälpa dem. Och det är det som vi suttar i oss. Herren är vi i Israels folk. Og førde deg. Og ikke minst ta Josva av Josva døven. Ta sikre av deg og tog og lande som herren er lov av dem. Og alt er godt. Men så kom den her dømeren av tøyen, her til Sviko. Men disse dømerne tar bjerg av. Og det var vittrygg. Jeg skal også lese noen vers ur Hebreerbrevet 11. Vers 2-3 då. Tau, hur ska det tala om er? Tugen hejer ju inte råkigt till. Om jag skulle sagt från Gideon Barak, Samson, Jefta, David, Samuel och profeten. Som vi trygg vann och säger av kongarregion. Ut inte rättvise, finga lyft i uppfyllt, tippt om hon leva.
Slökt og eldsbål, slupp undan svörsäk, fink och styrsäk efter vågglöka, var och välte i bardea, fink och fortsatt herrar av vitsa. Hvor gör det här? Alltså, hur spelar till det här som männen kunde göra det här? Jo, de gör det i trygg. De har sett så alldeles av herran. Det är inte något störst trygg, det har vi sett av Gideon. Och vi ser att ösning här är jäfta. Han har inte störska trygg. Och han svikor ögnast på samma måte som Gideon. Gideon förlanka i flöjre färdar att herren skulle göra ont för han skulle sikra och ge herren att hjälpa. Stäng för att luta herran. Då han har ju lovat att det här. Att det drar lyset här bättre. Och just det, herren har sagt att han ska sända en angel om den. Vi står hilset lands här. Men det som Dara ger som Gideon ger, det ständer att han Ante herrans kom ivran. Och han fär i djöken och gilad manas. Herren kom ivran. Så är svaret om det gamla sottmala. Och det är hållet anten i ötlund tryckvande människor. Han är permanent här. Allt och. Men ta var anten inte kommen till gärar. Ta kom han inte för en akvitsom. Men här var det så att anten kom iver önstaka män och kvinnor. Och det är utrett av stövting. Till Herren var utom. Det var han som gör det. Till önskar att jag får ju lära. Av ötlund tog som vi läsa uthändarna i djöknen. Och med som änden här. Tar kunto övövlig göra hets tingene som tar gjort. Utan vi god. Ta dara gör som jäfta gör. Till det här att nu är han bänken av lyka. Och nu vill han ha herrarna göra sig lyft. Och han ska göra herrarna lyft. Han lovar olmos faktiskt. Utan är nej. Kossian råknade hette ut och kvart han attlade och kvart han vantade. Det var ju inte. Men han gav ta lyft. Och olvar är ju för det god. Jag vill se to. Det är mer sikra. Så ska to få att det första som kommer med dem här. Det kommer jag attra. Och han sikrar. Och vann den stora sigeren. Men vad händer när han kommer hem? Nu kommer ankar döttrar hans. Och i mödrum. Ögnas av döttrar hans. Hon kommer så glädd och i papen och sikra. Vi har alltid ständigt att hon kommer i dans och trommon och lyckas kött. I mödrum. Och han säger. Han skrattade kläder så han röpte av döttrar min. Och han sorg ut och våldrar mig. Det här är så omätligt allvarligt att det var så underlag. Här gör det inte om allt. Du kanst inte göra en sottmål av god. Det här kunde du kossa inte under lagen. Och göra ett lyfte och så inte halda det. Det måste du. Det här kommer tydliga fram. Vi skiljer att det är skiljer att det är över inte. Att det skulle gänga på hända maten, men vi tryggva av en god, vi som tryggva, vi tryggva av en god som vi inte skiljer allt. Vi kvarstavar åkara, jag har hva att säga, god du är inte rättvis. Men det gör vi det inte. Vi slår också om det att god är så längt om man firar människans tänkare som Isaias profeter och som säger. För han är alltid värre, och han är, och han får alltid att vara. Så är det omövligt för oss. Att skilja hur god det är. Men han är upphavet till att vi är och är. Till givet. Och tog jag vid och inte annat och sådana bortjocken för honom. Och tillbe han. För han är en god och god. Hända syndarliga sövan ändas vi tog i att. Hända dötteren för inte upp en råd på skrutsa. Och säga hur är det var en sån där. Hon bokade sig för det som hon säger i verset 36. Ta svära i honom. Pappa, hev du gjort herran lyfte så ger vi med som tog vi lova. Vid det att herren lät dig få hävn till fudgjendartunnar av man yttar. Så ber hon pappa sin
Det var så frost og tvær måneder her hun fær vi vinkene så inn ut av fjallene. Og her drekk hun, så var vi tar imen og tåsa vi til her. Visste jeg at hun skulle dodja. Og det som hun græt oss som kanskje særlig om, det var at hun skulle dodja som hodj. Og det kan ikke avgå. Det rørende jeg leser om hese kvinno. Og dette er en ekle... Det är ägla sorst här som för fram här i dessa sjövn om Jefta. Hej han bara haft större avlid av gode. Lite bara god och inte görst. För som en darja gör lyfter så hej han slog ju undan här som. Och hur kunde så inte, för större kunde inte glädjen vara då. Men tackar vi er god för det. Att detta vi lovande, detta vi är något speciellt. Og hun var given til Israel, Israels folk. Og hun skal vise hvordan alvarslig det er, at hun har god å gjøre. Og vi må bortse om fire, ødlandt hos Bibelen sier, og medspunnet sier, om at det er i lovene. Men vi er jo fullkomlige fri til dette. Tøy bedre er vi ikke om lovene. Og jeg skal nå, da vil jeg tøy enda nå, men du är inte personlig. Jag ska fortälla sig om pappa min. Han strutte som lövande och han är görs att sanjen ständer i åkra bäg. Hever du strutt under lövande bonten känner du henne svigande tröst än är så kommen och stort till grunden tog er till sval och er ur ofri lust. Och så är det att han som knäckvar under lövande. Han kommer aldrig att mål. Han röjner och strujes. Men han kommer aldrig att mål. Han får aldrig fri. Det är så för honom att han är just så lyfte. Som är omedeliga ringt att halta. Och han tror att han är sannolikt att han syntar i vissa bredd att ha lyft. Tårt inte att lätta vera. Tog han är givet god att ha lyft. Han får ni till Danmark här. Och han vidtjade i bara Danmark när klaviker och ena fram var inne i tjöjden att ha mannen här, den tryckvande mannen här som han samlade sig i och han var inne i tjöjden och satt och snackade vid han om kvällde personliga då säger det som är han säger vid han Viktor simar kvart du tänker till han har gjort något skoa enda mannen och som han inte kände. En föring, men han är långt och jobb med skoa. Han ber på åkost. Så han är inte virkligen glad. Pappa fortalte så för honom akkurat som vi är, kvätta vi är. Att det var lyftet som han är givet. Som han struttes vid. Och han klarade inte att halta det. Och det som är, pappa säger så som det är i Kjolvor. Han säger så där. Unge mäver. Du har missförstått dig god alla tiderna. Och så säger pappa att han säger, så säger han något få år för att förklara vad han mått. Och det var nog att det var som en ljusran uppfyllning när männen är rätt. Och hände han öjla bilen för det här och när låg bilen. Och jag tycker vi tog att det här männen har sagt till det här, han har rönt att förklara vad Paulus säger. Att vi som tryckvande är lejtkäppt under lågen. Vi har överhuvud inte mer att göra vid lövna. Hon har inte kräv på oss. Så om det skulle vara någon som höjer med, som strujer ganska vid och sover den andra löv, du vill lyfta ganska och kanske halta den. Du är som en tryggvande, fullkomliga läser av lövna. Du har inte vid lövna att göra. Vi är fru i och frals. Då Jesus har vunnit oss fralsen. Och nu om oss ganska som inte är frälstor men så röjner vi sina värskor att få vara fri i salarna. Då kommer de att lojvet då. Då blir det omgående förnöja över det som du gör. Då kan inte bära dig uppe. Det är bara Kristus är värska Golgata som kan ge oss fri.
Det är en fullkommen frigör som kommer in. Ta i suttja till och ta emot det då att Jesus. Jag vill käppa mig lejsan från mina skinn och från löven i ödlån. Måte Herren sikna, jag ska lötna och ta som vi bor fram och kvöld. För så stora bra namnskyld. Amen. Vi tackar dig Herre. Fyre att du ärst och våra frälsare. Vi älskar dig nu Herre. Vi lyder mål. Och det kommer att du älskar dig och kom först. Det är provis av dig för. Vi är så namn.